34,09 eller 32,75 står det här. Okej. Anna har 6000 kronor på sitt sparkonto och räknar med att kunna spara 8 kronor i månaden. Sälj upp en ekohund, den här gången en ekohund, som kan användas för att besvara frågan. Efter hur många månader har Anna 10 000 kronor på konto? Så har vi 600 först. 6 000. Som skulle ha 800 i månaden. Och den hur många månader blir det så blir det 10 000. Så. Ställ upp en olikhet som kan användas för att besvara frågan. Efter hur många månader har Anna mer än 10 000 kronor på kontot, så har vi 6 000. Är där 800x, den ska vara mer än 10 000.